välkomna ska vara till ännu en ny video här på min kanal. Det var väldigt länge sedan jag gjorde en... Det var väldigt länge sedan jag gjorde en riktig video. Jag har gjort bara short video. Och det finns många anledningar. Jag har varit sjuk till exempel, förkylning och mycket annat. Mycket skola och så. Men idag så ska vi göra en liten reagerad video. Och det ska vi hoppa till. Och idag ska vi reagera på TikTok. Och jag gör faktiskt lite TikTok själv. Ni kan gå in och följa mig. Hittar ni någonstans här. Jag skriver upp det. Min TikTok-namn. Där gör jag också lite komedi och lite så. Så vi hoppar rakt in i videon. Ja! Ja, det var ju lite kul faktiskt. Jag ger den där... Jag kommer ha en betygsskala på alla TikTok vi ser. Men den här kanske blir en... Det var ju inte så där jättemycket inlevelse, men... 6 av 10. 6 av 10 är vi god. Det är faktiskt väldigt bra. Så vi hoppar vidare till nästa. Ja, vad ska vi säga om den där? Alltså det var ju lite svårt att bedöma. Jag ger det där en 4. Se så där. Fanns inte så mycket att titta på. Den har ju ändå typ så 800 000 likes. Vi hoppar vidare. Det är TikTok. Vad ska jag säga? Det är ju väldigt bra att dansa. Jag kan inte ens dansa. Eller vi kan ju testa. Ska vi testa det här då? Håll om på så här. Vad vi Jocke? 13:37. Kör vi. Jag kan inte dansa. Ja. Men vi hoppar till nästa video. Ja, det där var en väldigt fin TikTok av Börje Salming. Och han var en väldigt fin person. Och jag tycker att det känns helt overkligt att han är död. ALS är en fruktansvärd sjukdom. Och en helt förjävlig sjukdom som ingen ska drabbas utav. Jag ger den där 10 av 10. Det är så fint och så att säga. Jag blev nästan lite rörd själv faktiskt. Börjar vart en liten av en idol, hans krigarstil och hur han var som person och så. Ja, men helt klockren video. Vi hoppar till nästa. Jag fattar inte riktigt den där trenderna som håller på nu. Det är en bra sång, men jag fattar inte riktigt. Alltså med grejen, jag supportar ju Piqué framförallt istället för Shakira. Den där får 3 av 10. Det fanns inte så mycket, men det är en bra sångröst. Vi hoppar till nästa. Ja, den här var väldigt bra TikTok för komisk också. Det jag tror väl att lärarna kanske tänker sen när de somnar in alla elever som mobiler att det ska bli tyst och kant och sen så börjar alla män på varandra. Det var ju faktiskt väldigt kul. 6 av 10. Det är nog mer än måste. That's quite good. Vi hoppar till nästa. Guest flag. Impossible. Poland. Ja, den där tycker jag inte var riktigt sådär impossible direkt. Jag som geografiproffs eller eminent geografiproffs kan ju redan se att det är ettan som ska bort. Den där får ju 0. Försvinn. Väck. Usch! Säger vi bara, waft! Nej, bort. Vi hoppar till nästa. Jag vill äta som en häst och alla slog i min armbåge på kanten av bordet och alla... Men det är för lätt. Ja, den där var faktiskt väldigt kul. Han är väldigt rolig, Dark Vader. Gå in och följ honom på TikTok.
Han är en väldigt rolig person och gör väldigt roliga TikToks. Den får 10 av 10 helt klockren. Vi hoppar till nästa. Följ honom på TikTok. Så hoppar vi till nästa. Nu sa jag det 2 gånger, men så. Och det blir ett jävla håll igång. Allen är så kallad. Ja, det var ju de som var med i Melo. Det var en medelmåttig låt för att ändå säga. Den håller inte i det långa loppet. Nu när jag spelar in idag så är det ju faktiskt Melo. Kommentera den innanför vi kan, tror ni. Kommer vinna Melo. Men man har ju inte sett alla bidrag innan, så det är ju omöjligt att veta. Men 3 av 10. Nu kör vi sista TikToken. Guess the language. Ursäkta, är du härifrån? Alltså, han är ju väldigt bra som liksom lär ut olika grejer och så. Men det är inte så svårt. Det är ju svenska. Ah. I alla fall, den får 2 av 10. Så, ja. Och där har vi sett alla TikToksen. Kommentera för vad ni skriver, för jag har säkert tagit om det här typ 6 gånger. Jag vet inte hur man säger. Alltså, kommentera den för hur ni säger det. För antingen så säger man TikToksen eller TikTok. Jag vet inte. Det där var alla som vi såg. Glöm inte att lämna like, prenumerera och skriv också i kommentarerna där nere för vad ni tycker om den här videon. Ska jag göra fler videos. Så ja, det var väl allt. Ha det bra. Och så hörs vi. Tja!